Utklädda till poliser överföll ligan en värdetransport med militär precision. Ledaren är före detta officer och hemvärnsinstruktör. Flykten från Norrköpingsfängelset iscensattes på ett sätt som närmast har motsvarigheten i moderna actionfilmer. Efter en dramatisk biljakt söderut övermannade trion fyra efterföljande poliser och försvann sedan i polisbilen. Vi har varit kameleonter och vi har anpassat oss hela tiden till omgivningen för att smälta in i den. Den 16 maj 1986 rånas en värdetransport från bolaget Vätab på Enskedevägen söder om Stockholm. En av de utredare som kopplas in för att försöka lösa brottet är kriminalinspektör Ingvar Hofstedt, som vid den här tiden har stor erfarenhet av grova rån. Det är inte bara det dittills största rånet i svensk kriminalhistoria. Kuppen är unik på flera sätt. De hade ju varit utklädda till poliser. Och då kunde man ju se att det hade varit poliser som hade gjort andra rån. Det ska bli startskottet för polisen att på allvar titta närmare på flera ouppklarade rån det senaste året. Rån som på ett eller annat sätt liknar varandra när det gäller metoder och tillvägagångssätt. Totalt ska det utkristalliseras 7 rån som man tror har utförts av en och samma liga. En grupp som i pressen ska få namnet Maskeradligan. I de här, alla de här rånen tyckte vi oss se ett mönster, så att säga. Dels att man klädde ut sig och smälte väl in i miljön. Dels att man uppträdde poliser. Dels att man använde tårgas. Att man var förhållandevis... De var inte brutala, om jag uttrycker det så. De hotade och visade vapen och så vidare. Men det var ingen som fick snytningar och smällar. Och sen så kom det ju några faktorer till som gjorde att vi fick ögonen på några speciella personer, så att säga. Inom kort ska en av Sveriges genom tiderna mest spektakulära rånarligor bli känd för allmänheten. Och inte minst Mats Rimdahl ska bli ett namn på alla släppar. Men hur började alltsammans egentligen? Och hur gick Maskeradligan till väga när de utförde sina rån? Vi tar oss tillbaka några månader i tiden. Närmare bestämt till hösten 1985. Alla i uniform är inte polismän, det upptäckte personalen i en Konsumbutik i Södertälje i morse. Strax före klockan 7 släppte butikspersonalen in 2 polisklädda män i affären. Jag och min medarbetare öppnade som vanligt på måndag morgonen, strax före 7, precis som alla andra dagar. Vi gick in i butiken, jag gick in i personalrummet, satte på en kanna kaffe. Sen ringde det på dörren och... Jag tänkte väl inte så mycket på det, eftersom det är ju ändå leveranser som kommer och de kan ibland vara ganska tidiga. Men min medarbetare öppnade och rätt som det var så stod det 2 poliser i personalrummet. Och den ena sa att överfallslarmet hade gått och stanna här. Det var någon gnagande känsla att det är någonting som är konstigt. Jag kan liksom inte sätta fingret på det. Men när de tog fram vapnet så... Jag fattade precis vad det handlade om. Samtidigt så... Det var inte så mycket man kunde göra. De bad oss då lägga oss på golvet. Och sen band de oss med plastband. Sen när jag... Stängde de dörren, tog mina nycklar. Jag hörde att de höll på vid kassaskåpet. Och så fort jag hörde att ytterdörren smällde igen så lyckades slita upp bandet på fötterna. Sprang in på mitt kontor och tryckte på överfallslarmet. När väl den riktiga polisen anländer får LG lämna signalement på gärningsmännen. Men i efterhand ska han ångra att han missade en detalj. Det gick så väldigt pang, pang, pang att
det, liksom, det var något militäriskt i det. Det kändes som att det var otroligt bra planerat, men jag sa aldrig det, och det ångrar jag faktiskt att jag inte sa. Då är möjligt att det hade gått lite fortare här. Senare ska det militära tillvägagångssättet få sin förklaring när polisen börjar ana konturerna av maskeradligans ledarskikt. Det ska visa sig att de två gärningsmännen i Södertälje inte har lämnat efter sig några spår att tala om. Däremot dröjer det inte länge innan man hittar en polisbil som de enligt vittnen ska ha färdats i. Och snart får man också klart för sig hur fräcka rånarna har varit när de förberett kuppen. 5 dagar innan rånet har en uniformerad polisman klivit in på en bilverkstad strax utanför Stockholm. Han gick in på plåtverkstaden där den här bilen stod för någon smärre reparation och sa att de var tvungna att ha bilen ganska omgående för att det skulle vara fotbollskommendering. Och om jag inte minns fel så skulle Sverige spela VM-kval mot Västtyskland. Och ja, de sa att bilen inte är riktigt klar, men vi kan fixa till den så gott det går, så vi kommer tillbaka om en stund. Och efter ett par timmar också, då får han bilen, nycklarna, och går ut, sätter sig den och åker därifrån. Och det är den polisbilen som man sedan använder vid rånet i Södertälje. Signalementet på den man som hämtat ut polisbilen stämmer väl överens med en av de 2 rånarna i Södertälje. Södertäljerånet ska bara bli det första i en rad av rån mot livsmedelskedjan Konsum, så kallade servusbutiker. Tidigt en tisdagsmorgon i början av januari 86 överrumplas butikschefen Bjarne Höglund på Servus i Älta av 2 maskerade och pistolbeväpnade män som tar sig in i lokalen. Rånarna länsar kassaskåpet och försvinner med drygt 100 000 kronor. När Bjarne frågas ut av polisen ska det visa sig att det framförallt är en sak som han lagt märke till under rånet. Jag kan inte ens minnas att de pratade någonting sinsemellan, utan allting skedde tyst. Ja, de måste liksom ha kollat ut butiken innan de slog till. Liksom. Senare ska detta faktum, att rånarna verkar välorienterade, bli en viktig komponent i utredningen när polisen funderar över maskeradligans förkärlek för just servusbutiker. Så de hade ju valt att göra det på måndag morgon när vi hade hela helgkassan efter en lönehelg. Så det var det de ju tänkt igenom, att välja datum efter när det fanns som mest pengar. I Södertälje har rånarna uppträtt som poliser. Men det är inte den yrkeskategorin som Mats Brunemalm ska möta när han kommer till sitt jobb på Servus vid Sockenplan i Enskede den 27 januari. När jag kommer fram till lastkajen så står min kollega och väntar på mig. Och hon säger någonting att det var 3 skumma personer som står längre bort på parkeringsplatsen med snöskyfflar i händerna. Och så jag skyndar mig på att öppna dörren. Men plötsligt så hör vi en röst bakom oss då som säger, finns det eluttagare? Och då vänder vi oss båda 2 om. Då. Plötsligt har snöskottarna förvandlats till beväpnade rånare med neddragna rånarluvor framför ansiktet. Mats och hans kollega blir fastlåsta med handfängsel in i lokalen och kan bara se på när rånarna länsar kassaskåpet. Så under tiden som de går där så är det någon som går ut i butiken. Så larmet går på under tiden som rånet pågår. Men de låter sig inte störas av det, utan de skulle gå in, de skulle ta pengarna och åka därifrån. Det var tydligt att de hade repeterat det innan, att de skulle bete sig på det sättet, att de skulle göra de här sakerna. 3 rån med liknande tillvägagångssätt, liknande signalement och alla 3 mot servusbutiker. Men på grund av att rånen sker på vitt skilda platser och utreds av olika delar av polisen ska det dröja innan man börjar se några kopplingar mellan dem. Och under tiden ska fler rån ske och rånarna utvecklar sin förmåga att maskera sig. Den 16 februari stoppas 2 butiksanställda i en bil av uniformerade polismän. Man tvingar till sig nycklarna till servusbutiken och håller dem båda fångna medan rånet pågår. Den 6 april 86 överrumplas 2 av väktarbolaget Vätabs värdetransportörer av ett par joggare som sprutar tårgasspray i ansiktet på dem och tillgriper en värdeväska. Cirka 5 kilometer från rånplatsen påträffas flyktbilen. 11 april 86
Ett par väktare från Securitas attackeras av två till synes helt vanliga elektriker som sekunden innan stått och arbetat vid ett elskåp. Sex spektakulära rån har nu skett under det senaste halvåret med ett samlat byte på drygt en halv miljon kronor. Detta utan att polisen närmat sig en lösning i något av fallen. Men ännu återstår den största kuppen av dem alla, det så kallade Vätabrånet, som ska få polisen att på allvar ta upp jakten på maskeradligan och dess medlemmar. Klädda till bland annat poliser rånar de i mitten av 80-talet en rad värdetransporter och butiker. I media ska de få namnet Maskeradligan, kända för sin uppseendeväckande fräckhet och fantasirikedom. Vätabtransporten, de hämtar ju upp pengar lite här och där under sin runda, så att säga. Jag tror att de hade fått någon extra körning någonstans utöver det från början kända programmet. Så att på Enskedevägen då så gick det nog fortare än gällande hastighetsgräns. Och helt plötsligt så kommer det upp en Saab Turbo bakom dem och blinkar. Och i nästa ögonblick så blir de stoppade och med polisbade och utkommer uniformsklädda poliser och går fram emot dem. Och tyvärr så är det ju så att han tappar väl koncepten här, värdetransportören, och gör vad man inte skulle göra. Han öppnade sin dörr och då blev de övermannade med tårgrossspray. Så kallade Vätabrånet i maj 1986 ska bli det dittills största rånet i svensk kriminalhistoria. Det står snart klart att rånarna kommit undan med 3,6 miljoner kronor och polisen sätter nu in betydande resurser för att komma till rätta med rekordkuppen. Och i samband med denna kraftansträngning dröjer det inte länge innan man ser parallellerna till flera av de rån som skett den senaste tiden. Det är ett känsligt läge, eftersom man inte kan utesluta att rånarna är riktiga poliser. Men ju mer man gräver vidare, desto fler pusselbitar ska falla på plats. I polisens eget material finner man bland annat en notering om en intressant händelse som inträffat några månader tidigare. Allmänheten hade sett två killar i en blå Saab stående utanför fältöversten. Och de hade stått där i många timmar. Och där låg Handelsbanken. Och då kom en polispatrull dit och bekantade sig lite med de här killarna och frågade vad de gjorde där. Och det visade sig vara Rimdahl, som han hette, och Axelsson. Ja, så synade man de här närmare i sömmarna och då kunde vi konstatera att Axelsson, han var helt okänd för oss. Medan däremot Rimdahl fanns i polisens register i samband med att de hade gjort ett inbrott på Berga örlogsskolor och stulit militär utrustning. Så vem är då denne Mats Rimdahl som polisen nu fått upp ögonen för? Utredarna inser snart att han har flera år bakom sig i det militära. Det var 1975 då på flygvapnets Halmstadsskolor. Vi blev placerade i samma rum. Det var en bra kompis. Han hade pondus och en ledarstil som var omtyckt. Det utmärkande för honom var att han visste vad han skulle göra vid tillfällen som kom upp när vi andra kanske blev lite osäkra. Och då stöttade han gärna och tog tag i saken. Han var ju oerhört påhittig och pådrivande. Men han stack ju inte ut och var varken våldsam eller på annat sätt dum. Visst, han gillade uniformer och hade mycket hemma. Så man kan väl säga att en stor del av det militära var i hans liv. Under årens lopp ska Mikael Kvick och Mats Rimdahl följas åt inom det militära.
när de båda i mitten av 80-talet arbetar som utbildare på Berga örlogsskolor. I Rimdal dessutom instruktör i hemvärnet. Men snart ska det hända saker som gör att Rimdals militära karriär tar en oväntad vändning. Ja, jag kommer faktiskt ihåg att jag satt på bussen en morgon till Berga örlogsskolor och det var rätt mycket pådrag kring vakten och jag frågade vad som hade hänt och då berättade de just att de hade tagit Mats Rimdal. Polisen hade tagit honom för inbrott i förrådet. Så att det var ganska chockartat faktiskt för många av oss. Och sen dess så har jag inte träffat honom. Inbrottet på Berga i januari 1985 ska bli slutet för Mats Rimdals militära bana. Han och de två andra hemvärnsmännen som varit med vid inbrottet avskedas. I samband med händelsen görs även en husrannsakan i Rimdals lägenhet. Här hittar man mängder av olika uniformer och även polisiära uniformspersedlar. En upptäckt som ett och ett halvt år senare ska bli en högintressant pusselbit i polisens sökande efter maskeradligans medlemmar. Vi hade ju ändå tre rån som där man hade gjort uppträtt i polisuniform, så det var ju högeligen intressant då. När man synar Axelsson, som kontrollerats tillsammans med Rimdal utanför fältöversten, kan man konstatera att han vid årsskiftet 86 avslutat en tjänst vid en elfirma med förklaringen att han ska börja studera. Men några studier har han inte ägnat sig åt, visade sig. Vidare konstateras att Rimdal har ett företag, Decoy, tillsammans med en person som figurerat i Berga-utredningen. När denne man kontrolleras visar det sig att han varit chaufför inom Konsum och därmed har god kunskap om servicebutikernas rutiner. Dessutom har han sambo fram till 15 dagar före rånet i Södertälje arbetat i servicebutiken som rånades. Polisen känner mer och mer att man är på rätt spår och man trappar nu upp spaningen. Då börjar vi följa dem dygnet runt. Och då kunde vi också se hur de bodde, vad de gjorde eller vad de inte gjorde, för det var ju inte några större arbetsnarkomaner, någon av dem. Vi kunde se att de hade bilar som kostade hundratusentals kronor. Vi kunde konstatera när vi kontaktade bilfirman att man hade köpt bilen kontant över disk, någon bil. Man hade köpt båtar som var i hundratusenkronorsklassen. Och det stärkte oss ytterligare att vi måste ligga rätt. Alltså när man håller på med sånt här, det har man med sig dygnet runt. Det blir som ett gift. När man känner att man är på spåren, då släpper man inte taget så länge det finns någonting att dra i, så att säga. Det är en av de grannlaga uppgifterna. Det är att få det hela så tyst som möjligt. Vi lovade varandra att vi skulle inte berätta för någon, mer än de som fanns i den här gruppen. Annars riskerar det att det läcker. Vi pratar inte med andra kollegor heller. Här var vi en sluten grupp som inte sa någonting förrän det var dags. Under den omfattande spaningen har fler misstänkta dykt upp. Bland annat en styvbror till Rimdal som också sprider mycket pengar omkring sig och som stämmer in på signalementet från vissa rån. Åklagaren kopplas in och det konstateras att man behöver mer tid för att samla ytterligare bevisning mot de misstänkta. Men snart ska det uppstå problem som gör att man tvingas agera tidigare än planerat. Under spaningen så kom vi underfund med att det hade blivit oro i lägret. De hade fått nys om att vi var intresserade av ett bankkonto som en av de inblandade hade. Och i och med att de vet att vi är dem på spåren så kan vi inte vänta längre. Så började vi att plocka in de misstänkta en efter en. Så då tog vi folk på olika platser. Några på vägen som åkte från Stockholm och söderut mot Södertälje. Vi slog till utanför Strängnäs mot chauffören och hans fru. Vi tog Axelsson vid hans bostad. Vi tog brodern till Rimdal ute på en ö i skärgården där han hade en bostad.
Inte mindre än 9 personer har gripits i samband med polisens tillslag. Men trots den lyckade insatsen saknas det en viktig komponent. Själva hjärnan och ledaren bakom maskeradligans verksamhet. Mats Rimdahl. De slår till mot en rad butiker och värdetransporter. Media ska ge dem namnet Maskeradligan på grund av fascinationen för uniformer och förklädnader. Och Mats Rimdahl ska bli ett namn på alla läppar. Från den 7 till 9 september 1986 har polisen slagit till på en rad platser i och utanför Stockholmsområdet. Totalt grips 9 personer som nu förs till olika häkten för att inga oönskade kontakter ska förekomma mellan de misstänkta. Förhören startar och det ska inte dröja länge innan utredarna får lön för mödan. Det var väl en av killarna i periferin som hade kunskaper om vad kärnan hade gjort. Och sen gick det ju slag i slag då, så att jag tror att nästa som började berätta någonting, det var chaufförens sambo. Hon berättade ju om vilka som hade gjort vad. Och steg för steg framträder nu bilden av maskeradligan och medlemmarnas inbördes roller. Det står snart klart att det är Mats Rimdahl som är ledaren för gruppen, medan Axelsson har fungerat som ligans andre man. Nu kan polisen även göra husrannsakan på flera platser. Bland beslagen återfinns dels kontanter som kan härledas till rånen, en hel del vapen och sprängämnen, men också flera polisuniformer som inte bara har använts vid rånen. Några hade tränat på allmänheten för att kunna känna sig säker i sin roll att uppträda i polisuniform. Vid ett tillfälle hade de fått syn på en bil som körde lite konstigt. Då åkte man fram i sin fejkade polisbil och det visade sig att han var lite smått påverkad. Då hade de ett allvarligt samtal med honom om faran med att åka omkring och vara onykter när man kör bil. Och sa att nu ska vi för en gång skulle låta udda vara jämnt, men gör aldrig om det här. Nej då, det lovar han att inte göra. Bland de omfattande fynden från husrannsakningarna ska man även hitta förklaringen till hur ligan kunnat komma över sina flyktfordon. De hade satt i system att åka och när bilfirmor ville sälja en bil så åkte de och tittade på bilen och då passade de på att knycka en reservnyckel. Och följden blev att de hade en nyckelring som var så här stor som var fylld med nycklar. Och när det var dags att behöva en bil att råna med, då gick man till bilregistret och tittade vem hade köpt den där bilen. Och så åkte man och hämtade bilen vid vederbörandes bostad. Många bilstölder gick till på det viset. Det var fräckt. De senaste veckornas utredning och förhör har gett polisen en hel del nya insikter om maskeradligan och dess verksamhet. Men i bakgrunden gnager vetskapen om att en mycket viktig pusselbit fortfarande saknas. Ja, i inledningen var ju kände vi det som en stor brist att vi inte hade kunnat få tag på ledaren för det hela. Mats Rimdahl har den senaste tiden uppehållit sig i Nya Zeeland. Men det sägs att han tar sig hem till Sverige genom att låtsas vara flygplatspersonal. Vi förstod ju att han hade kommit hem. För att vi kunde liksom se att han hade varit i andra bostäder, alltså de som vi hade satt gripna. För det försvann saker som vi inte kunde förklara på ett naturligt sätt. Så att vi trodde att han var hemma och höll på med något som vi inte riktigt förstod. Det går till och med så långt att polisen skärper kontrollen kring de gripna. Eftersom man vid det här laget inser att Rimdahl kan tänkas förfoga över en falsk polislegitimation. Och med den vara beredd att försöka hämta ut sina kumpaner ur häktet. Det är tydligt att man har att göra med en skicklig person. Men det ska visa sig att även Rimdahl kan begå misstag. Rimdahl dyker upp på Arlanda. Han tror att han går till SE-banken och ska ta ut pengar med hjälp av sitt kort. Och när hon kontrollerar kortet och så står det i datan där att polis ska tillkallas. Det dröjer inte länge innan det vakthavande befälet anländer, varpå Rimdahl snabbt drar fram en tårgasspray och förblindar honom. Rimdahl sätter kurs mot utgången, men fler poliser är på väg. Då har
den vakthavande befälet innan han begav sig mot banken kontaktat sina patruller per radio, så de är så nära då så att de kan gripa Rimdahl precis innan han lyckas ta sig in i den bil som stod utanför. Och, ja, det var ju nog tur det, för man, det vet man inte hur det kunde ha gått. I bilen som Rimdahl förfogade över så fanns det vapen, både k-pista och någon armépistol och handgranater och rökfacklor och allt så. Jag tror att han upplevde det som ett litet nederlag att han blev övermannad på Arlanda. Jag tror att han också ville styra över det här med hur han skulle komma till polisen. För jag tror att han skulle vilja ha gjort en flott entré. Som sagt, va? Det var lite grann i hans natur. Det blev hårda straff för den så kallade maskeradligan. Den 30-årige ledaren fick inte mindre än 9 år i fängelse. Hans kumpaner fick mellan 5 och 7,5 år. Brottsbenämningarna var allvarliga. Grovt rån, rån och olaga frihetsberövande för att bara nämna några. Segrare i rättegången blev helt klart överåklagare Torsten Jonsson, som hela tiden pläderat för hårda straff. Han har bland annat pekat på att ligan använt skarpladdade vapen och att offren lidit psykiska skador. Försvaret och sin sida har velat beskriva ligan som ett gäng lekfulla kamrater som inte förstått allvaret i vad de gjort och därför inte borde straffas så hårt. Utredningen kring maskeradligan har avslöjat en grupp som aldrig tidigare skådats i Sverige. En sammansvetsad konstellation med stark disciplin och med uppseendeväckande fräckhet och fantasirikedom. Intresset för ligan och dess ledare är stort. Och det dröjer inte länge innan Mats Rimdahl låter sig intervjuas. Vi har varit kameleonter och vi har anpassat oss hela tiden till omgivningen för att smälta in i den. Vi lärde oss ju ganska snabbt att värdetransportörerna såg ju ner på en svettig arbetare som stod och meckade i ett skåp här. Samma sak så lärde vi oss att som polis och militär så har jag ett övertaget helt plötsligt, för folk blir underdåniga när de träffar den. Ja, man tittar ju på uniformen. Det här fungerar ju. Man konstaterar, oj, var det så här enkelt här? Men de som nu tror att det är slut på maskeradligans spektakulära handlingar ska få anledning att tänka om när ligamedlemmarna nu börjar avtjäna sina fängelsestraff. När han kommer in på anstalten så vet vi inte riktigt vem den här människan är, men när det väl kommer fram då att det är Mats och att han har varit med i maskeradligan, så blir det genast en mycket intressant människa som alla samlas runt omkring. Och för det första var en grundlig. Han hade militärutbildning och hela den hållningen syntes på honom som människa. Hade mycket idéer hur man skulle kunna göra grejer och hur de gjorde grejer och det här. Som gjorde att han var ju jätteintressant liksom. Det kommer in något nytt i fängelset. Nya friska idéer då. Och sånt är väl alltid intressant på något sätt. Men om maskeradligan står för något nytt inom svensk kriminalitet, så är Christer Örjestam snarare en brottsling av det mer traditionella slaget. Efter en rad bilstölder i tonåren blir det fängelsestraff för bland annat narkotikabrott, följt av flera väpnade rån, och han blir snart ökänd som en våldsam och oberäknelig person. 1987, samma år som han lär känna Mats Rimdahl i fängelset, avviker han från en permission och rånar tillsammans med 2 kumpaner Sparbanken i Boxholm. Ett brott som ska genom öknamnet Yxmannen. När han återigen hamnar i fängelse träffar han Rimdahl igen. Den här gången på Norrköpingsanstalten. Och det är väl det vi börjar prata om, den här fritagningen som sedermera kommer att hända där då. Så jag tror det där samtalet tror vi kommer in på ganska fort faktiskt. I november 1987 avviker maskeradligans andre man, Axelsson, från en permission från Kalmarfängelset. Och från utsidan börjar han nu förbereda en fritagning av Örjestam och Rimdahl på Norrköpingsanstalten. Våra idéer, de kom ju liksom runt vår, hur det såg ut inne på fängelset. Vad som behövde göras från utsidan för att ta sig in i fängelset liksom. Sen resten sköttes utifrån. Det skaffades fram bilar, flyktvägar, utrustning som låg i skogen och väntade att vi kom ut ur det här.
beväpning och grejer. Och sen hade vi brevkontakt med folk på utsidan. Då. Och man skriver med citron. Och sen bränner på breven så kommer det fram textor här. Då. Så det var mycket på det sättet som de här kontakterna fungerade. Signalen för att fritagningen är igång är att personen från utsidan ska blåsa i en visselpipa. Den 28 april 1988 är allting förberett. När vi vaknar den här morgonen och tittar ut så ser vi att det är ingen snö ute, solen skiner. Och då var vi hundra på att nu kommer det hända. Liksom. Så vi går ut på promenaden och ser fram emot att nu kommer det hända, nu kommer vi sticka. Så vi är uppspelta helt enkelt, vi är på bra humör. Men sen börjar tiden gå mer och mer, det börjar närma sig att promenaden börjar ta slut. Och tänkte jag, det blir ingenting nu heller. Och i samma veva ungefär som den här timmen är slut, som vi har promenaden vi ska gå in. Då hör vi den här visselpipan utanför. Och sen när vi hör den här visslingen, då börjar vi klättra på staketet. 1986 kan polisen slå till mot den så kallade maskeradligan, som den senaste tiden legat bakom flera spektakulära rån. Men ligan ska fortsätta att förbluffa efter att man fängslats. Ja, det börjar med att fritagaren tar sig in utifrån. Det ligger gamla industribyggnader och grejer som man har klättrat in på. Och med hjälp av de här stegen, jag tror han har två stegar med sammanlagt, så centrar han ner de här i Brandgatan. Och då är han inne på själva fängelseområdet. Där går han ner med ena stegen och har den andra med sig. Klättrar upp på ett tak tvärs över Brandgatan så att säga. Upp på nästa tak. Där släpar han med sig en stege upp. Som han ställer ner och in på borggården där vi befinner oss. Fritagaren Axelsson håller fängelsets vakter i schack med ett automatvapen medan Örjestam och Rimdahl klättrar upp för den stege som Axelsson sänkt ner på borggården. Därefter flyr de tillbaka över taken. De korsar Motala ström över en spång och är snart framme vid en väntande flyktbil. Det var strax före klockan 10 som flykten från Norrköpingsfängelset iscensattes på ett sätt som närmast har motsvarigheten i moderna så kallade actionfilmer. Fängelsepersonalen hölls i schack med K-pisten, medan rymlingarna kunde klättra tillbaka över muren till en väntande bil. Återigen är maskeradligan Sveriges mest jagade förbrytare. Nu med de båda toppmännen Rimdahl och Axelsson på rymmen, tillsammans med Rimdahls medfånge, den ökände Christer Örjestam. Ja, det är en frihetskänsla och då har vi trots allt rymt från den värsta avdelningen, svåraste avdelningen att ta sig ut ifrån, när det var bunkeravdelningar. Då. Och jag passerade, det har inte bara varit snack utan saker och ting har stämt hela tiden. Så bara den känslan är ju underbar att komma ut. Liksom. Man lättar ungefär 10 kilo i tyngd från kroppen, allting känns mycket lättare, allting är mycket roligare. Det är en speciell känsla att rymma från ett fängelse. Rymmarna sätter kurs söderut med flyktbilen, men det dröjer inte länge innan det uppstår problem. I en korsning är farten så hög att man krockar med en lyktstolpe och får punktering på ett av hjulen. Klockan är strax efter 10 på förmiddagen och längs rymmarnas fortsatta flyktväg har man nyss upprättat en poliskontroll som ett led i en trafiksäkerhetskampanj. Så ser vi en bil här som kör utifrån stan. Det gick fort gjorde det och det rök ifrån ett hjul helt enkelt. Han hade ingen gummi kvar utan körde på fälgen då. Så det där misstänkte vi naturligtvis att den där måste vi ju följa efter för att se vad det är för någonting då. Vi ser ju redan när vi åker förbi den här trafikkontrollen har och redan där så förstår vi att vi kommer få en bil efter oss och ganska snabbt så ser vi att den ligger bakom med blålysen här på. Närmare en mil utanför Norrköping. Då är den här polisbilen fatt oss. Med polisbilen strax bakom sig inser nu Örjestam, Axelsson och Rimdahl att man kommer bli tvungna att konfrontera sina efterföljare. De var ju lite det här antivåldsgrejer. Det skulle ske utan några våldsgrejer. Så jag vet att jag är väl den som är först ut i bilen. Plötsligt så ser vi den här bilen och det vart stopp 3 meter ifrån dem. Då. Örjestam, han stod
med ett gevär då, riktat mot oss. Vi sa ingenting till varandra egentligen, utan alla hade instinktivt att det var bara att försöka ta skydd. Men precis när vi springer bakåt, då hör vi ett skott. Och då är det klart att då har man ju förstått att det är allvar också. Sen så var det den här örgestam som gapade och skrek och allt det här. Så att det, då var det ju ganska hetsigt då. Det var ju två till här då, det var ju Rimdahl och Axelsson då. Så de tog varsin sida och sa att de ville ha vapnen då. Jag kan säga att Rimdahl var han som skötte mig då, så att säga, och han var ju väldigt lugn och ganska proffsig, får man väl säga. Det gick lugnt tillväga, och så var det ju då Örjestam som man var lite orolig för. Han var ju väldigt hispig och ja. Det övriga gör saker lite mer än vad man skulle behöva göra för att få folk att bli lite mer försiktiga, så att säga, och det vinner man många gånger på. Men sen steget därifrån att bara skjuta ner folk den här. Men kanske gå något steg extra längre, det är mycket möjligt. Mm. Hans Kronborgs kollega Bengt Hanqvist ska senare hävda att Christer Örjestam har tagit strypgrepp på honom när han försökt sträcka sig efter polisbilens kommunikationsradio. Men det är något som Örjestam själv tillbakavisar. Efter en dramatisk biljakt söderut övermannade trion fyra efterföljande poliser och försvann sedan i polisbilen. Gnisterregnet från flyktbilens demolerade däck antänder dikesrenarna. De tungt beväpnade våldsmännen anfaller den efterföljande polisbilen. Poliserna som är tre till antalet försöker komma i skydd, men övermannas av rymlingarna som bland annat kommer över två av polisens tjänstevapen. Men jag hade varit så nära blivit skjuten med mitt eget vapen en gång som idag. Jag tror det var färdigt. Tungt beväpnade poliser har även idag genomsökt skogarna i ett område söder om Östra Ryd mellan Söderköping och Åtvidaberg. Varenda bil kan vara en möjlig fara, och polisgrupper med skottsäkra västar finkammar nu det inringande området, beredda på skottlossning. Senare ska det visa sig att rymmarna inte har avlossat några skott i samband med händelsen. Men vid den här tidpunkten är alla övertygade om att så är fallet. Något som ska få stor betydelse i den fortsatta jakten på de tre männen. Jag kan säga att det var ingen behaglig känsla, det var det inte. Nej. För vi visste om att nu jävlar är vi jagare liksom. Blev vi gripna så låt oss inte få bli det här inne i skogen. För jag tror vi... jag ska inte säga att vi blev avrättade, men jag tror vi har råkat jävligt illa ut i alla fall. Det är helt övertygad om att vi har gjort. Mm. Till en början har det funnits planer på att ta sig utomlands. Men efter händelsen med polisbilen är det inte att tänka på. Sedan länge har man dock förberett en lägenhet i Gävle, där tanken är att man på betryggande avstånd ska kunna hålla sig gömda. Men sedan en vecka tillbaka har Rikskriminalpolisen haft kunskap om att lägenheten i Gävle kan vara intressant, då det finns anledning att tro att Axelssons flickvän disponerar den. När man dessutom får upp spåret efter två stulna Saab-bilar och samtidigt inser att ett par militära registreringsskyltar har stulits från regementet I-14 i Gävle, förstår man att man är maskeradligan på spåren. Vi kommer upp på kvällen här. Jag vet inte, klockan kan vara 10-11 på kvällen. Sen på morgonen vaknar jag av att det ringer på telefon. Och då får jag höra då att det är polisen som ringer, och de har omringat fastigheten. Säger de att de vill att vi ska ta sig ut härifrån. Och vi tittar ut, vi ser inga poliser uppe överhuvudtaget. Så vi tänkte att det är någon som kanske driver med oss på telefonen då. Vi har någon domkraft här inne som vi slänger ut mot gården, eller in mot gården så att säga. Jag tänkte, ja, vi kollar vad som händer. Ja, avledande, och för att se att det blir någon reaktion liksom, dyker upp den här polisen och ser att rutorna börjar krossas sådär. Då kan man ju se lite läge, hur ser det ut utanför, men inte någonting.
Men så tänkte vi, ja, vi försöker ta oss ner, för vi med att våra bilar stod på baksidan då. För det låg ett daghem under, gjorde det precis, med ett tak som gick utifrån där vi hade lägenheten. Så vi tänkte, vi rusar ut på det här taket, sen hoppar vi ner och försöker nå bilarna och ta oss därifrån. Och då smäller det bara. En av maskeradligans medlemmar är träffad av en kula från polisen och blir liggande på taket till ett hyreshus på Brynäs i Gävle. Han är träffad i buken. Kvar i lägenheten finns två tungt beväpnade män och en kvinna, däribland maskeradligans ledare som rymde från Norrköpingsanstalten. Nu är spelet slut för maskeradligan. Så jag blir träffad, Mats blir träffad. De beordrar oss att komma ut i trapphuset och krypa ut och lägga oss där ute. Och medan vi ligger där ute så jag börjar få jävligt ont. Och då vet jag, säger Mats till mig att bit ihop liksom. Det fixar sig det här. Men sista ordet är inte sagt i historien om maskeradligan. Efter avtjänat straff ska ligans kärna återuppta verksamheten. I slutet av 90-talet visade sig att Axelsson och Rimdahl tagit ligans metoder ett steg längre när de döms för bland annat grovt häleri med stulna bilar. Till sin hjälp har de återigen använt sig av förfalskade legitimationer, polisattiraljer och fordon. För Rimdahls del ska 2000-talet innebära nya domar. 2008 grips han av tysk polis efter en våldsam och uppmärksammad biljakt i staden Lübeck. Och 2013 döms han i Sverige till fängelse för grovt narkotikabrott. Vid gripandet ska han ha haft en falsk polislegitimation på sig. I nästa veckas brottskod handlar det om en av de mest omskrivna brottslingarna i Sverige i modern tid, den rumänske gangsten Ioan Ursut. Närmast här på TV3 släcker vi bränder i Stockholm brinner.